Jag satte mig på balkongen med en penna och några vita, tomma ark. Jag skrev och skrev. Och det blev bra, tyckte jag. Så kom en yrvaken kvällsbris och ryckte hårt i den färdiga dikten. Bokstäverna lossnade och flög iväg, rätt ut i sommarkvällen. Fan, tänkte jag, den som jag var så nöjd med. Första raden svävade en stund över talltopparna, sen kom en mås och tog den i näbben och flög mot Kortedala torg. Den högljudda skatan tog resten av första strofen och satte sig skrattande på skorstenen på huset mitt emot. Andra strofen landade på taket till sexans spårvagn just när den avgick mot länsmansgården. Hjälplös kunde jag bara konstatera faktum från min balkong, 8 våningar upp. Den tredje avslutande strofen, själva höjdpunkten, diktens blottade och blödande hjärta, singlade långsamt ner mot en förbipasserande på trottoaren nedanför mig. Det var en kvinna med målmedvetna steg. Jag såg vem det var. Det var till henne jag hade skrivit dikten. Jag har älskat henne i 28 år, men det har hon ingen aning om. Hon stannade till, kliade sig i huvudet, såg sig omkring. Hon tittade upp, mötte min blick och log. Aldrig har jag känt mig så lyckad som poet, som då.